Tja, jag heter Anis Donomina och i den här videon så ska ni få följa med på lite av ett äventyr när jag och min persiska väninna Behrouz Badre tar oss an SHL. Finns det större size? Det är ganska skönt att vara på. Vi ska träna med Modos A-lag. Det här är inga konstigt. Ja, så kan det gå. Aj, fan, hur är det att stå i klacken? Hur är det att brinna för sitt lag? Välkomna till ett äventyr ni sent kommer glömma. Nu kör vi. Ja, ja. Mina damer och herrar, vi befinner oss i Övik, Örnsköldsvik. Och här så spelar inte vilket lag som helst, utan här spelar Modo Hockey. De har fostrat många legender. Foppa bland annat. Peter Forsberg, Näslund, bröderna Sedin, listan är lång. Men idag så ska de få uppleva Ahmed Forsberg och Yasser Näslund. Nej, men jag bara i samarbete med SHL ska testa hur det är att vara hockeyproffs. Idag så ska vi träffa Modo. Vi ska värma upp med dem, vi ska träna med dem, vi ska äta frukost med dem, vi ska snacka skit med dem. Bär är ju gammalt hockeyproffs. Det var många år sedan jag spelade hockey, så kan vi säga. Och sen, utöver det, så kommer vi bege oss till Örebro. För där möter Örebro Modo. Det är väldigt mycket spännande som händer. Och framförallt så ska ni få se mig på ett basilisk. Jag stukar foten en gång. Och sen dess har jag varit jätterädd för att stuka foten igen. Det här känns som ett precis ett sånt ställe man stukar foten. Du vet att det här är vår sista chans att ta oss in i, alltså, om vi ska bli proffs. Ja. Det är liksom nu vi måste leverera. Så det är nu, vi har en chans. Ja. Vi kommer förmodligen bli tacklade också av någon hockeyproffs. Ja. Men det är det som händer. Ja. Ja. Så nu är vi alltså på väg in i omklädningsrummet för att träffa våra lagkamrater. Har ni sett den här dokumentären om somalierna som vi står och spelar in i bandy? Eller ute i bandy? Det är vi. Det här har jag sett på TV. Ja, jag tycker vi spelar bra, men grabbarna kan göra lite bättre då. Här lägger vi upp taktik. Tjena. Vi är redo att spela, så att vart ni vill ha oss, vi kan prata sen. Tjena grabbar, är det bra? Tjena, tjena. Här är de mest amerikanska fåtöljerna jag skådat i mitt liv. Åh, alltså. Jävlar! Den vaggar mig till sömns alltså. Så om några år är vi där. Ja, Pittsburgh Power Rangers. Toyota Pittsburgh. Toyota Pittsburgh. Vet du vad jag hade varit jävligt bra som? Hockeykommentator. Mika Zibanejad! Behrouz Badre! Jag tror det hade varit en grym hockeymålvakt. Jag? Ja. För att jag täcker hela målet. Nej, men du har en bra hockeymålvakt. Bro woke up and chose violence. Ska vi kolla vad ett hockeyproffs äter till frukost? We see what you're eating for breakfast. So this is like, is it gröt? This is oats and yogurt. We got hard-boiled eggs, so... This is like breakfast, no? It's not eat entrecote something, BNS, you don't have, no? This every morning? Yeah. Okay, maybe hockeyproffs, nothing for me. Hey, they have something called Kronobergs Hektet. The same. Okay. Luxury hotel Kronobergs Hektet. You should visit. Då har de knäckebröd, ägg på bulk, klassisk, en liten limpa. Klassisk, svart kaffe. Ja, där, riktigt snutkaffe kallar vi det. Riktigt snutkaffe. Snickadricka. Ja. Det här är perfekt uppladdningen för skridsko och disco. Det är som din kompis från Ekerö. Tjena, finns det någon java här eller? Riktig java är det. Kontinental frukost, ser man så. Kulinarisk upplevelse. Det här är liksom världens stora dag. Ja, verkligen. Ska du gå in först eller ska du? Nej, ta tätt. Okay. Det här är din dag. Okay. Enjoy. Tjena grabbar, god morgon. Tjena, god morgon. Det är nu det gäller. Kul. Alltså. Om det ska bli någonting i hockey. Det är nu det aldrig. Ja, alltså. Fan. Det här är första dagen på resten av våra liv. Åh, jävlar! Ja, men jag ville bara kolla här. De har inte hunnit bita det här. Vi är arabiska, Marcus Näslund och... Näslund och Yasser Forsberg. Om du har pucken. Ja. Du måste åka över röda. Du måste åka över röda innan du får skicka ner den. Varför det? För annars blir det icing. Aha. Men? Vadå men? Finns det undantag? Du kan dra ner den och så har en snabb medspelare som hinner ta den innan. Ja, är det du eller? Ja, det kan vara jag. Då blir det inte icing. Okej, okay. Spännande. Ja, du fattar ingenting. Det var som fastighetsmäkleri där. Man får inte gå på de här loggarna. Har jag gjort det? Ja, jag har ingenting med han att göra. Men det var ingen som briefade mig innan. Du vet att de har lagkassa där man betalar böter? Ja, men absolut. Det känns inte som att det brukar vara så här tyst. Det känns som att det var där för att kom igen då. Det är lite nervöst idag. Det här är väl inte vaxade snören eller? Jag bara tänkte, jag vill ju vara som alla andra. Men... Okej, jag behöver inte ha vaxade snören. Skit i mig. Nej, inte ska ni lägga tid på mig inte. Inte ska jag ha vaxade snören. Anis, från Jordbro fritidsgård till Modo Hockey. Alltså jag ska säga till dig, när jag var liten, jag ville spela hockey. Okay? Jag sa till min mamma, jag vill vara hockeymålvakt. Och hon bara, är du knäpp? Men det kostar pengar, idiot. Och se på mig nu. Ingen trodde på mig. Men nu är jag här från hotellrummet och lampan lyser. Spridordet. Men ska jag försöka lista ut då, hur man gör det här? Det sista man tar på sig, det är de här i alla fall. Det är de här de bråkar med. Knäskydd. Det är knickers. Knickers som... Det här är också knä. Hur många knän har folk? Det är armbågen. Ja, det är armbågen där såklart.
Den här, jag har sett fashion shows där de har på sig såna här, vet du. Den här måste man ju börja med. Kronjuvelsbeskyddaren. Du börjar med fedakhlin, vad heter det? Susp. Och när du har gjort det, då kan du ta blöja. Blöjan, förstå. Det är inget ålderdomshem för vuxna människor här. Det ser väldigt mysigt ut. Jag hade kunnat tänka mig att sova en sån här. Finns det en större size? Kolla. Fan vad snygg. Men den här var lite liten, jag ska inte ljuga. Finns det sån för riktiga män? Jag trodde det här var bäras. Ska det dingla så här? Det här är mina damasker, ursäkta dig. Anis, vad gjorde du precis? Åh nej. Det är böter igen, jag kommer vara bankrutt när jag går hem. Här är din damasker, ursäkta dig. Damasker. Varför heter det damasker? Vad gör man med dem då? Fan, det här är en hel vetenskap. Men vänta. Så ska jag ta på mig det här nu. Men jag skyddar först. Va? Är det så? Jag brukar, har du spelat hockey ens? Ja, jag bluff. Och lita på dig eller han som gör det här som sitt jobb. Fast det här var ju också 15 år sedan. Då tar jag på mig min damaskus igen då. Damaskus. Okej. Okay. Gör du så här. Ta den här. Så. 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 Sen har du en till här. Den här skulle du över benskydden sen. Den här var ganska tight. Det är därför inte kommer få. Jag har väldigt kraftiga vader. Det är därför du inte kommer få över. När jag spelar hockey fanns det inte så här tajta grejer. Då tar vi av oss den. Jag älskar att du spelar hockey när det var svart vid TV och sånt. Ja. Så vad gör jag nu med Damaskus? Ingen annan byter om här. Nej. Varför är du så stressad? Jag vet inte. Ska jag inte byta om? Jag står här med min susp som en idiot. Ska vi inte kolla så här okay, vad grabbarna gör? Vi ska kanske kolla en hockeyklubba. Okej, okay, men då tar jag med det här punktskyddet då. Allt är bak och fram. Den ser lite sådär repig ut, eller? Vad kör du för nivå då? 17 eller 16 eller? Jag gillar vass. 15 kanske för global kniv kanske. Ja. Ah. Nej, ah, okej. Okay. Jag litar på dig. Jag är inte kräsen. Det handlar inte om vilka skridskor, det handlar om mentaliteten. Jag är i alla fall jättetacksam för de här grejerna vi ska få använda. Tack, Sverige. Tack, okej, Sverige. Nu ska vi välja trollspö. Finns det någon som är lite, alltså som den här fast lite längre? Han kör inte tejp hela vägen hit. Jag hade velat ha någon som har tejpsträ hela vägen. Ja, men den här är för kort alltså. Men han har ju ingen tejp här uppe. Men jag tror kanske kör sån här, klubbtejp. Ska du kör man inte där uppe? Ska du ändra hans knopp? Vi ska hitta Pettersson. Hur är det Adam Pettersson? Jag måste fråga om jag får låna hans trollstav. Tjena Adam. De sa till mig att jag skulle använda din trollstav. Ja, men det går bra. Är det okej? Okay? Ja. Det lät lite opassande del, för jag använder din trollstav. Dagens träning. Dagens träning. Power start. Det låter jobbigt. Så här är bra att scouta lite innan så ni kan... Fan, ska vi köra två mot en? Vi är två mot världen. Ja, det är bra. Jag har sett på TV. För vi måste kanske värma upp och sånt. Ja. Stretcha lite. Och brukar ni köra när ni värmer upp? Ta en sån här roller där bara. Rulla kroppen och kör. Han ser som en dressmarreklam. Det gör ju ont för fan. Jag har lår av sten. Jag börjar känna mig ganska nöjd, eller? Jag har ändå fått upp pulsen lite. Vi börjar cykla i typ 5 minuter. Jag bara sätter på cykeln och köpte. Jag är redo. Circle swat. This thing, what do you call this thing you're doing? You play ice hockey, right? Yeah. Okay. I just want asking for a friend. Okay. Yeah. Det känns bara jag typ så här. Det känns som så här, fin två fel. Det är vi två. Jag har en viktig fråga. Ja, berätta. När man har tagit på sig de här skridskodiskorna. Ja. Hur tar man sig till isen? Ska man gå med dem? Jag tänkte att det skulle komma en dag när jag skulle hjälpa dig knyta dina skridskor. Jag har aldrig varit så här nära ekrök. Man borde haft sådana här med kardborreband bara. Så. De här snöarna går så här kors och tvärs. Hur? Jag fattar inte liksom hur du har... Hur många idioter krävs det för att knyta en skridskor? Men alltså jag fattar inte. Det känns som att du har liksom dragit dem. Jag fattar inte. Det här måste bli något fel. Den går... Jag tror han har knutit den fel. Alltså. Den går ju liksom... Ja men tack för hjälpen. Ah, fan, mina ben, jag är död av att behöva stå så här. Undrar vad hockeylag hade hetat om de spelade typ så Dubai. Fly Emirates. Flusha Shahatas. Flusha Shahatas. Alltså jag vet ju att det är svårt att bolla den här sköna vällavolymen här. Man får hoppas att håret sticker ut på baksidan av hjälmen. Hur ser det ut här? Det är det här som kallas en klassisk hockeyfrilla. Men har du hockeyröv? Hockeyröv, som jag har hockeyröv. Det är väl det bästa, viktigaste. Hur får man sådana här hockeystjärt? Du spelar hockey. Jag spelar hockey, det finns ingen genvägar. Nej. Det här ska bli intressant, för Bera, han brukar prata om sina glory days i isrinken. Isrinken. Idag, all sanning ska komma fram. Det känns som att det här var det Modo saknade. Överviktig youtuber från Jordbro, nu jävlar kör. In a place to park the bench, Badre! Badre! Oh my god! Ah, okej. Okay. Sorry, vi var för exalterade. Vi börjar om. Är det inte vinna? Hej, park! Det är bra! Det är bra! Det är bra! Det är bra! Det är bra!
Nej, men jag vill tacka alla som har trott på mig. Jag vill tacka Modo, SHL, min familj, my wife and my girlfriend. Åh, det är halt. Är det halt eller? Det är halt polisen. Kommer ni ihåg att jag sa att jag skulle lägga en straff? Jag tar tillbaks det. För jag kommer inte kunna ta mig framåt, tror jag. Är det Bärra som kör? Han är grym ju! Det här är inga konstigheter. Kolla nu. Okej, nu nästa steg. Ta sig framåt med pucken. Okej, det här, det är slagskott. Bärra, hur fan bromsar man? Nu ska vi göra en hockeytackling. Hur ska jag göra då? Bara rätt in i det. Är det det som är grejen? Nu är det jag då. Nej! Nej, det kommer göra ont. Nej! Okej, lite hårdare. Lite hårdare. Lite hårdare, inte mycket hårdare. Nej, det kommer! Aj fan, det gjorde ont! Det där, alltså, det kändes som jag skulle mosa. Så du menar att fullvuxna män gör det där på varandra i full fart? Det är därför de inte har några tänder. Hur fan, det där gjorde ont. Okej, jag ska testa en gång. Jag kommer, jag ska göra parkour. Det är byte, byte! Kom igen, Anders, kom igen! In med grabbarna, in, kom igen! Bara vila fötter, jag vet inte vad vi ska göra. Vi ska gå igenom lite testis. Ja, vi ska köra, vi kommer köra övningar. Det här kommer bli tufft. Men start. Tired there. This guy starts really high speed. Get the pass, pass it back. And then turn, but do crossovers all the time. Kolla nu, jag ska göra. Jag fattar mer och mer för varje sekund på isen. Men det gör fan ont i fötterna. Men det är ganska kul. Det är ganska roligt. Det är bara att åka och passa bollen. Det är inte så farligt. Passa bollen, sa du? Nej, passa bollen. Passa bollen. Okej. Okay. Nej! Kom igen, Anis, en till. En till. Hej, Anis! Kom igen, kom igen! Kör till vägen! Bra! Bra, morsa! It's about to make more goals than the opponent. Och nu är det straffar! Mitt kall i livet. Jag ska köra som Zamboni. Vi ska tackla Bärra. Bärra. Okej, okay, följ med dig så åker jag rakt in i Bärra. Yes! Vi brukar köra annars den som kan tacklas hårdast. Jag hade gärna gjort det, men jag har tyvärr en tandläkartid. Så. Kan du tackla någorlunda mjukt? Tackla mig en gång då. Jävlar, du tappar luften. Åh, den där kändes. Ja, så kan det gå. När man inte har koll på grejerna. Aj, aj, aj. Kan du berätta vad liksom en bra tackling innehåller för ingrediens? Bra timing. Skulle du säga att du hade bra timing nu när du tacklar mig? Men det där var jättelös. Jag bara kände att jag blev liksom klämd mellan dig och sargen. Ja, det är så det brukar kännas. Ja. Vad länge sedan man kände sig. Åh, vi får kolla röntgen efter det här. Känner du benen? De sitter helt löst i. Vad har jag lärt mig idag? Skridskor är mycket svårare än vad det ser ut som. Det ser ut som att man bara springer lite på isen. Det är skitsvårt verkligen. Jag skulle aldrig kunna missa den här papperskorgen. Alltså jag hade inte kunnat missa den om jag ens försökte. Jag har aldrig missat något sånt här i hela mitt liv. Allt jag har gjort i mitt liv har tagit mig till den här. Ja,
Fy fan, svagt. Ja. Vad äter de på lunch här, tror du? Jag tror man äter mycket korv. Och inte så här bratwurst och sånt som Chaus gillar. Utan falukorv, baconkorv. Och jag har aldrig känt den här känslan förut. Fan vad snäll. För det är konstigt för mig att du är hockeyspelare. Varför då? För att det liksom kommer med mycket ofräschhet. Hockeyspelare, de som tvättar sig med sand. Det luktar lite så Tjernobyl. Tjernobyl. Otrolig service på det här bygget. Oh. Går de någon annanstans? Så jävla kyss alltså. Jag går och duschar då. Jag väntar på dig inne. Nice att vi har varandra med oss. Nu vill jag bara äta grillbuffé. Ajalla. Ja, då var vi, fan jag har ont i hela min själ alltså. Jag fick en sån jävla tacklig landa som en riktig gurka alltså. Som en riktig giffel landade. Det sjuka var när han tacklades. Det kändes som att mina lungor imploderade som den här ubåten som inte skulle sitta i tärn. Ja, jag känner också det. Rebenen bytte plats. Men väldigt kul, jag är helt slut alltså. Jag vill bara på slaggen. Jag träffar vettsköna grabbar. Ja. Jag måste säga hockeyspelet, de är lite blyga i början. Ja, tills de släpper garden. Ja. De är riktiga grabbar. Ja, de faktiskt. Är ja, sen blir det fan. De var jävligt trevliga grabbar. Ja. Så väldigt positivt imponerade. Vi blev väl omhändertagna. Vi har käkat grillbuffé. Grillbuffé, jag behöver inte ens ha lön. Ge mig bara den här grillbuffén varje dag. Jag kommer spela med det här laget. Ja. Vi ska bege oss mot Örebro. För det har blivit dags för match mellan Örebro och Modo. Jag hejar på Modo. Han hejar på Örebro. Ja. Och i Örebro så ska vi gå hem till Mr. Leckemäki. Nyckelspelare. Han var kapten. Kapten och tog bra beslut sånt. Ja. Men nu vidare mot Örebro. Ja, hyja. Okej, välkomna till Bern Arena, 50% döpt efter mitt namn, Behrouz Badre. Och som ni ser, SHL, de har ju verkligen tagit ut svängarna. Det finns ju väldigt mycket fina platsbyggda möbler, som ni ser de här, även kallat som spelartunnel. Ikväll är det match mellan Modo och Örebro. Det kommer vara fullsatt här i den arenan om några timmar. Vi kommer också hänga med Örebro-stjärnan Jonathan Leckermäki. Anis är där och förbereder. Ni ska få se allting, häng med. Jag måste hinna fixa klart här innan. De kommer att se ut för jävla är det för ungdomar som bor här. Här har vi honom. Kingen. Hur kändes isvärmningen då? Känns bra. Vad gör ni på de här isvärmningarna innan match? Det är lite latch, bara en 20 minuter ungefär. Hur är trycket här inne när man spelar? Jag tycker det är bra ändå. Det är bra stämning där. Ja men nice. Jag tänker så här, jag är lite hungrig. Jag vet att det serveras mat här. Det gick rykten om att det var spaghetti köttfärssås. Så jag tänker så här, kan inte du byta om och så går vi upp och käka lite och prata lite mer? Absolut. Okej, okay. Grymt. Då ses vi snart. Okej, vi kollar. Okej, här har vi alltså omklädningsrummet. Här sitter det två grabbar. Läckan som vi träffade precis. Han håller på att byta om och gör körning. Här har vi, är det Jonas Enroth? Jonas Enroth, exakt. Det här, mina damer och herrar, det här är en legendar inom hockey. Du är målvakt, eller hur? Jag är målvakt, exakt. Jag har spelat NHL ett par år. I Buffalo, Dallas, LA och Toronto. Okej, så man kan säga att du har haft ett ganska bra liv. Du påverkas inte så mycket av inflation och ränta, om man säger så, eller? Jo, men det är alla. Det tror jag. Okej, ja, han tror det i alla fall. Borta i duschen, det kanske vi kan utesluta just nu. Ingenting spektakulärt med duschen? Någon speciell marmorkakel eller någonstans? Nej, det är någon bastu, någon bubbelpool och sånt där kanske. Ja, här kan man lägga grejer, alltså privata grejer. Ja, den här killen har lite kosttillskott och lite skridskoskydd. Bara den här killen i bänk. Ja. Garanterat en amerikan eller kan det är en finne, så det är nästan en finne, kolla. Jarmo på Kåranta såklart. När tränaren sitter så bara, guys, you need to be in the hot zone when it's come the puck and you need to be on fire. Bryr man sig om sådana grejer? Alltså, gör det så stor skillnad? Det här får vara lite under... Ja, det kommer inte visas någonstans. Som målvakt, man bryr sig inte så jättemycket. Man sitter och försöker fokusera på sitt eget och fundera på vad man själv ska göra. Utespelarna borde ju lyssna faktiskt, det tycker jag. De pratar så jävla mycket, ibland är det bara så här, det är väl bara gå ut och köra istället. Ni har ju också en 70-tums plasma-tv. Ja, det är inte så mycket. Det är bara förvaringsytor det där, tror jag. Ja. Här har vi även klubborna, liksom. Åh, jäklar. Ja. Här sitter typ tränarna och snackar snicksnack. Här är lite materialrum, lite lounge. Där ute i isen. Jag måste visa dig en sak. Jag vill höra ditt omdöme. Det där du. Jag säger ingenting. Nej, det där kan inte vara du, eller? Du ser het ut. Är du säker att du inte ska spela för Modo? Ja, men jag försöker liksom sprida riskerna. Så jag är hos flera klubbar nu och försöker marknadsföra mig. Du som är målvakt, var det en bra straff? Ja, men jag blev faktiskt förvånad. Ja. Alltså, jag såg riktigt bra. Och här kommer också någon ansvarig. Ja, det här är medieansvarig. Medieansvarig. Har du samma fakturuppgifter som? Ja, men vad bra. Kommer du vara med ikväll och köra, eller? Jag kommer vara med ikväll. Ja. Hur blir du nervös någon gång när du kör sig? Ja, det är klart man fortfarande blir nervös, men man har lärt sig hantera det. Du vet att min dröm var att vara hockeymålvakt när jag var yngre. Och det var Annis dröm också.
Alltså, är det sant? Ja. Ja. Men sen så, ja, det var våran dröm. Det var min dröm och nu är vi här. Stort tack, tack och träffa tack dig. Vi kommer ses ikväll. Jag ska lycka till. Tack du är en jävla legendar. Skulle ja, tack detsamma. Jonas Eneroth. Okej, nu är det dags för måltid innan match. Så nu ska vi äta som ett hockeyproffs gör när det är matchdag. Du kör lite tallriksmodellen, va? Ja, absolut. Så här har vi alltså spaghetti med köttfärs och ris. De har gjort det lite, vet du det, Iran-friendly för oss iranier som vill ha ris. Det är så här mycket man kör alltså när det är matchdag. Du får inte så här matkoma över. Nej, nej. Parmesan och reggiano här. Där är liksom SHL Messi måltid. Ja. Det är nästan lite så här medelhavskänsla på den här restaurangen här i Bern Arena. Det är mitt persiska blod. Jag kommer göra så. Så. Parmigiano Reggiano. Märks att Hampus käkben har varit här. Den är helt uppriven så här. Om ni som vet, ni vet. Alltså kolla på den här. Beres by Francine. Mm. Okej, Jonathan. Berätta. Alltså hur ser kostschemat ut? Pasta. Ris. Kyckling. Lagar du någon måltid hemma? Det löser tjejer. Är det så? Mm. Är det liksom, är det ett gemensamt beslut eller? Nej, men hon gillar att laga mat. Och du gillar att äta mat? Mm. Ja, men det låter ju jävla bra kompatibelt till det. Jag är ganska hårintresserad. Jag ser ditt hår ligger ändå lite naturligt så här, eller? Alltså jag ser inte att det är 10 poäng, men jag ser att det ligger, du har ändå den här naturliga benan lite. Har du någon så här hårrutin? Hårvårdsrutin? Nej. Om du hjälper mig så kan jag hjälpa dig, du vet. You scratch my back, I scratch yours. Men jag ska visa dig en sak också, så du ska få kommentera här. Ja, det är magiskt. Känns det som att ni har plats för en person till i laget? Ja, absolut. Bro, om han säger att det är bra, vad mer vill ni? Vad ska jag göra? Ska jag göra en till på Hallstrand? Är det du säger till mig? Brorsan, jag har gått och frågat NHL-stjärna målar, brorsan. Han också använda Jeff där det var bra. Alla SHL-klubbar som ser här, skynda er. För jag har en liten lucka som ni kan ringa mig kanske och skriva kontrakt. Men kom med det bästa bud. Jag har inte tid för förhandling och såna här grejer. Ring mig på Swish. Ja, jalla. Ja, nu kommer de tror jag. Tjena grabbar! Nej men tjenare! Kom, jag har piffat till lite här. Kom in. Hej, hej. Gick träningen bra? Bra. Bara, har så du vet vilken lunch vi käkade eller? Det är sant. Vi käkade pasta, bolognese med parmigiano. Äter du sånt innan match? Ja. Så blir du, får du inte håll? Vet du vad jag försökte göra? Jag försökte muta in en hallongrotta kaka. Ja. Han bara nej, inte på match. Därför han är proffs och vi är jag ville se om han skulle svälja bete, så vi skulle ha alltid 8K. Sälja materialet. Ja. Så här är det alltså att vara proffs i Örebro. Då bor man så här. Det är lite klassisk skänka här. I den nya trendiga stilen när man har liksom lite panellist som det heter. I en valnötsfaner som ger en väldigt fin känsla och varmt välkomnande. Sen har vi också då lite rundade kanter. Det är en mjukare tonal och det är en väldigt rundspegel. Så följer runda tema. Men nog om det här skänket. Vi har ju mycket mer att upptäcka. Han blir mäklare också. Du vaknar här varje morgon och tittar ut över Bern Arena, döpt efter Behrus. Här är arenan, här bor han. De har tänkt smart. Han tar sin morgonkaffe, han kommer bli inpräntad. Bern Arena. Han är också nära till jobbet. Och det finns staket och grejer, jag vet inte om det är runt husen också. Så han kan inte gå någonstans, bara till Bern Arena och till sin lägenhet. Händer det att du vaknar här, du tittar ut över Behrus Arena och du känner fire palante? Nej, jag älskar hockey så det... Här är ert kök, en liten öppen planlösning, väldigt social, med vardagsrum här, kök här. Hur ser din frukost ut? Jag brukar köra en smoothie då. Men det är yoghurt, banan, havregryn, hallon. Smakar det inte mycket havre då? Nej. Men det värsta med smoothie när man gör en sån här mixgrej, att det blir så mycket att diska. Nej, det är bara diska den där, eller vad då? Ja, men den där är ju jobbig att diska, är det inte det? Nej, det är du ska göra rent filtret, miltret, allt saft från köttet. Ah, okej. Men jag har fått det. När du får i dig så här mycket havre, måste du lägga en skära efter då? Varför ska du prata om skära efter? Det är en rimlig fråga. Inleder du morgonen på toaletten? Ja. Sen du äter frukost, vad gör du sen då? Sen går jag till hallen. Och hur är det där? Träna. Hur lång är ett träningspass? Vi kör en timme i gymmet och sen typ en timme på is. Varje morgon? Ja. Får jag känna på dina lår? Jävlar! Känn på det här. Jag lite på mig, jag tar avstånd. Okay, nej, men alltså, han går faktiskt i gymmet varje dag en timme. Ja, det var mysigt. Ja, det är ungefär minus en timme varje morgon. Får du liksom äta vad du vill? Idag är det tisdag den 13:e. Eller känns som min födelsedag, a.k.a. fettisdagen. Men, får du äta en semla idag? Ja, jag får, men jag kommer inte göra det innan matchen. Efter kanske. Vad händer om du äter en semla innan matchen? Nej, inget händer, men det är väl kanske inte bästa uppladdningen. Om ni är sena till träningen, får ni böter? Ja. Får du liksom special treatment för att du är superstjärna? Nej. Jag är ju yngst i laget, så jag får väl inte hårdare liksom. Är du yngst och bäst? Yngst är jag, i alla fall.
Bäst kanske. Känner du någon gång låst? Jag måste leverera här. Jag måste liksom vara där hela tiden. Nej, lite är väl. Men man får koppla bort det liksom. Jag har valt det här jobbet liksom. Så då får man liksom leva med det. Vad är det värsta med att vara du? Alltså när känner du bara, fuck det här, jag skulle bli snickare istället? Jag älskar liksom. Det var det jag har drömt om hela livet. Så. Är du från Örebro? Nej. Nej, Stockholm. Stockholm är. Och rykten säger att han håller på rätt lag. Aha. Vad är det med ni som spelar hockey och det här håret? Det är nice när det sticker ut lite från hjälmen så här bara. Faktiskt. Var det så för dig också på din tid? Ja, du ser, det är så redan på min tid. Jag är likadan. Du bor ju inte här själv. Du bor ju här med din kära sambo också. Hur skulle du säga att Jonathan är i vardagen? Ja, ganska lat faktiskt om jag får säga det. Du gör inte så mycket. Alltså, du kommer hem, typ, sen sover du. Vad är det här ni sover mitt på dagen? Är det dagens det här? Är det sova middag? Ja, det är som middag. Nyckelpigan, dagens nyckelpigan. Har ni också så här fruktstund? Han äter inte frukt så mycket. Det är bra att du är med här, för det känns som att den här jäveln ljuger, va? Ja. Kolla, han har ställt upp basilika grejer. Han trodde det där var rucola. Så rucola? Men man ser att de där bananerna har ingen rört. Och den här, man har till och med kvar lapp, kolla den här. Den här är köpt på kvart, kolla. Ready to eat. Men den måste ju stå mognad lite. Ja, jag förstår. Men. Om du inte hade spelat hockey, vad tror du hade gjort? Vad var din drömjobb när du var liten? När han var 15. Ja, vad var det för något? Fodora förare. Är det sant? Varför det? Nej, det var bara chill liksom. Bra benträning också. Du har garanterat buggarna för att vara, ja, köra ut Fodora mat. Din partner säger ändå att du är ganska lat. Jag får inte ihop det. Eftersom det ändå är maskin och häst och tränar och är bäst och sådär. Ja, men jag är häst på träning kanske. När jag är hemma då är mer chill liksom. Hur gammal är du? 19. Jag antar att du vill liksom ta det till en på en. Är du inte rädd då varje steg du tar att du kan så... Ah, sen du får dåra istället. Men då fattar jag att du går hem och lägger dig. Ja. Och du väntar på henne. Ja, det är smart. Jag såg att du hade en liten basketkorg där. Och du skröt ju att du kunde sätta den när du stod här. Ja, det var en på miljoner kanske. Den som sätter först är bäst. Om du sätter den här, då kommer du få kontrakt av Manchester... Nej, inte Manchester United. Du kommer få av Vancouver. Du kommer bli president, kapten och diverse sponsoransvarig i Vancouver om du sätter den på. Åh, nej! En boll, en korg, 100% insikt. Tack för mig. Oh, jävlar! Hade jag satt den då, hade jag kommit på MTV och så. Och jag kan säga en sak om Behrouz Badr. Jag känner han mycket väl. Allt han gör i sitt liv, han gör som att hans familj är under pistolhot. Alltså, vet du hur dålig han är på padden? Alltså, han är sämst. Han spelar pingis. Men han vinner ändå. Så, jag vet inte vad han sysslar med nu. Men han vinner ändå för att han har riktig vinnarskalle. Du tigerblod. Du lejon. Du horse. Vad sa jag? Blir det kontrakt av Vancouver nu? Men det där var väl ingenting. Herregud, den här gamla trasan. Så var kul att spela basket med er. Är det någon annan sport jag ska lära kanske? Något annat? Biljard? Pingis? Och ursäkta er, jag måste bara... Det här brukar jag köra typ... Om jag har ont eller kram typ eller något liksom. Det här kan man också göra om man vill, vet du det, billa bort asfalt. Man lägger dem så här. Brukar du spela något spel, typ NHL eller så? Ja, jag brukade spela Fortnite förut. Det är ett dunderspel. Ja. Han köpte det i december och han använde det kanske en vecka sen han inte använt det mer. Han säger någonting och du bara, nej men så var det inte. Han köpte det, han kände han använde det. Det är bra, det är bra. Mer har han ljugit om det här. Allt. Ser du vad det här är? De här är läskiga att ha på sig. Har du gjort så här när de gör blodtryck? Ja, exakt. Så blir det fast på dina ben. Fan. Har du så här matchritual att du måste första på det vänster, sen höger, sen göra... Vad innehåller din ritual? Men det börjar med allt på vänster, liksom skridsko, benskydd, armbågsskydd. Så först vänster och sen liksom höger. Vad händer om det blir tvärtom? Nej, jag vet inte. Då går du och tänker på det? Ja, kanske lite. Kommer man ens på en sån ritual? Alltså, vad... Nej, jag vet faktiskt inte. Det är bara... Man har dåligt psyke. Nej. Hon fortsätter att rosta på sådär. Jag fattar att han går och lägger sig när han kommer hem. Han bara, jag pallar inte, jag hade bra själv för det. Jag måste sova på det, så jag orkar inte. Här har vi då sovrummet, TV, elkroppsspegel, bra förvaringsutrymmen här. Vad är dina styrkor? Du har väl ganska bra nyp i armarna, eller hur? Mm. Ja, skottet är väl min styrka. Liksom. Ja. Det kommer sitta någon där hemma nu och titta på det här. Som är ung, kanske 12-13 år. Och de älskar hockey. Och de kanske är från en liten stad, Forshaga eller något sånt. Mm. Och deras dröm, det är att bli hockeyproffs. Exakt. Vad är ditt tips till dem? Hårt jobb bara skulle jag säga och tålamod liksom. Jag älskade att stå och skjuta när jag var liten och jag är fortfarande liksom.
jag älskar lika mycket som när jag började spela hockey. Så fortsätta och... Måste man liksom träna extra mycket biceps? Skjuter man hårdare då? Nej, mycket teknik skulle jag väl säga. Liksom. Här hemma, hur har ni liksom delat upp sysslorna? Jag lagar mat, Jonte diskar. Det är inte så att han bara, när du bara, Jonte du ska diska, så bara, med älskling, jag har ju fan spelat i landslaget. Jo, men... Han bara, åh nej, jag hade delat diskat, men jag måste sova middag. Jävligt fin landslagströja, jag ska inte liksom skita ner. Oj, nej men gud! Vad är det här? Oh, är det bäst i test? Ja, faktiskt. Men vad roligt att du gillar det programmet. Fredag klockan 8 kan ni se det. Ja, kan inte du signa snälla? Det hade varit jättesnällt. Ja, men nu när du ändå ställer frågan. Självklart kan jag göra det. Vill du ha den på det här paketet eller på din JVM-finalmatchtröja? Det får du välja själv. Kör båda. Gärna. Båda? Ja. Ja, men absolut. Självklart ska vi göra det. Kul att du uppskattar det jag gör. Ding! Nej, men det var kul att ni kom, men nu är det dags för en powernap. Ja, jag håller med. Ja, men det var jävla trevligt där alltså. Det är bra också att sova innan match. Man ska faktiskt inte slarva med. Nej. Så. Vad gör ni, grabbar? Det är match snart. Det är viktigt. Det är match då. Då måste vi slaga alltså. Sömn bara, så det är trevligt. Ja, har någon ställt klockan eller? Nej, jag fixar. Skitsamma, vi vaknar nu. Vi går. Sarg in, sarg ut, sarg in, sarg ut. Fan, det var ganska skönt att vara proffs. Faktiskt. Jag snarkar grabbar sen nu. Alltså det här proffslivet, alltså det... Hallongrött, vet jag. Sämre då. Nu står vi här framför väggen tillsammans med Bärras huvudsponsor, Bauhaus badrum. Bärra, hur känner du att det gick så här? Ni förlorade med 16-3. Ja, men det kändes bra. Jag gjorde ändå 3 mål och du gjorde 16 baklängesmål. Din jävla hund! Just nu väntar vi på en hockeyspelare. Agard. Agard. Lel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 
Nu står vi här live från Brottsplats. Ja, nu står vi här alltså live direkt inför match på arena. Behrus Arena. Behrn Arena i centrala Örebro. Och nu står vi här med... Micke Lågor. Micke Lågor. Det är snart dags för fight. Det är Modo mot Örebro. Vad ska du göra för att ni ska vinna? Jag måste ut och jobba hårt för laget och framförallt vara i de här heta områden. Guys, you need to be in the hot zone when it's come the puck. You need to be on fire. Och hoppningsvis gör en kasse eller två. Man ser, du är mycket mediatränad, du är redo för alla frågor. Har du hört ryktena på stan runt Övik att Behrus Badre gjorde ett foppamål? Ja, fantastiskt kul. Och jag vill inte spoila för mycket då, men jag har ju med mig min utrustning här idag. Så att vi får väl se lite vad som händer. Jag är väldigt sugen på att gå in i the hot zone, om ni fattar vad jag menar. You need to be in the hot zone. Okej, okay, så säg att efter 40 sekunder så gör Örebro 1-0. Vad tänker man då? Ja, det är bara, vi ska bara göra nästa mål. Framåt. Ja, det... Var du nöjd med svaret? Det var mycket bra svar. Okej, vad hade du gjort om du inte hade spelat hockey? Var det visa eller någon typ av ha med ekonomisk siffra och sådana grejer. Hur är du med din egen ekonomi skulle du säga? Det är hyfsat okej. Jag säger detsamma. Ja, det kan ju alltid bli bättre. För att... Vi kommer ju kunna höra av oss till dig efter din hockeykarriär. För vi har vissa roller vi tror skulle kunna passa dig. Målvakt, revision, det finns mycket bra förutsättningar i det här företaget. För sådana som dig. Vi behöver någon som står på papperna på våra investeringslån sånt där som vi tar. Våra kommanditbolag, du är varmt välkommen. Lycka till ikväll. Och om du gör mål, kan du bara tänka på oss en gång. Tänk, det här var för de här två konstiga killarna som ställde frågor om min ekonomi innan matchen. Ja, absolut. Idag kommer vi dela upp oss. Anis kommer heja på Modo och jag kommer heja på Örebro. Så han är vår fiende, stick härifrån. Modo. Okej, okay, lycka till. Tack så mycket. Ja, kul att se dig. Detsamma, att han hade dig. Känner du att du blev lite smartare av det där? Nej. Jag kände vilken professionell idrottsman. Nej, ska jag försöka sätta han i skiten? Men jag hörde direkt, han var expert. Mikael Agar är officiellt vårt språkrör. Exakt. Så om ni har några frågor till oss, ni kan vända er till honom på info@modohockey.se. Exakt. Mila Mikael @media.com/anisdondemina@badre. Och alla frågor och faktura grejer, alla klagomål, det hanterar han. Mina swish-förfrågningar kan ni ta med oss direkt. Vi ska nu ta oss vidare in genom den här arenan, för nu ska vi göra något som jag tycker är jävligt spännande. Mm. Vi ska prata med den person som kanske är mest utsatt på plan. De personerna. Det här är Anis och Behrus direkt från Behrn Arena. Tack för oss. Tack så mycket då till Anis och Behrus. Och vi har nu hittat in i omklädningsrummet, men inte vilket omklädningsrum som helst. Ska du kalla dem utsatta kanske? Det finns en kanelbulle. Ja. Det finns ju en mittdel. Ja. Det här kanske är kanten av kanelbullen. Kan man säga så? Det beror på vem du frågar. Jag tycker de är väldigt viktiga, precis som polisen. De är 100% viktiga. Men jag tycker också att de får mycket skit i onödan. Ja, det är det här vi ska gräva lite djupare. För vi är bland domare. Vad gör man som domare? Man tar ett beslut. Ja, det var utvisning. Och en hel arena håller inte med.
och det börjar ropas och buas och skrika svordomar. Hur skärmar man bort det? Jag tror inte man gör det faktiskt. Det är en del av det. Jämfört med pandemiåren så var det ju jättetråkigt att döma i saker. Liksom saknade det när man inte hade det. Ja, definitivt. Och vi ska skicka över till korrespondent Byros Badre som har en annan domare med sig på andra sidan ordensrummet. Tack så mycket, Anis. Jag vill prata om lite viktigare saker. Jag har alltid tänkt så här, att om jag skulle bli proffs inom någonting, inom någon sport, whatever, då kommer det aldrig funka för mig kostschemamässigt. Men här känner jag faktiskt att det här kan jag faktiskt leva med. Det här kan jag hantera. Ni har vaniljbullar här, ni har semlor och lite andra grejer och chokladbars där. Hur hårt är det här kostschemat? Det är ju ganska hårt, men vi måste ju unna oss lite innan matchen. Det görs ju av med en hel del under matchen, så det finns utrymme att fylla på. Du kör sån här klassisk plus minus noll taktik alltså. Hur är eran dynamik? Kommunicerar ni på något sätt på planen? Jag och Micke gillar ju inte alls varandra, så vi har ingen kontakt. Skämt åsido, vi har ju ett kommunikationssystem som vi chattrar rätt friskt i under match. Säger du så här, Micke kom. Micke, hej Micke, du är helt okej, säger jag ibland. Vi lyfter allt från situationer till placeringar till hur tugget har gått. Blir man påverkad om man kommer till ett fullsatt hovet där det är värsta trycket? Kan man skärma av sånt där? Har jag tagit bedömning och sett situationen, då spelar det ingen roll om hela hovet rasar. Om man däremot missar en situation, man har ingen aning om vad som har hänt, och hovet rasar, då blir jag påverkad. Jag vet inte varför jag får så här trygghetskänsla av dig. Du kanske ska få göra min bokföring där hemma sen. Jag ska lämna över till Anis här som ska ta det vidare. Jag har hört när jag har frågat runt och gjort lite research, ibland så kan jobbet liksom följa med en hem som får skjuts hem utav polisen. Ja, men det har väl hänt vissa av oss, inte mig, tack och lov. Har det hänt någon gång att du har sett något hända och så du bara, det blir utvisning eller vad det nu är, och sen har du kommit hem och tittat på matchen och bara, fan, jag dömde fel. Gud ja, nästan varje match. Vi går så otroligt snabbt och det är så otroligt många situationer, så att det händer ju något fel, stort eller litet, varje match. Kan man liksom ångra sig? Kan man bara säga, rött kort eller vad det nu är, hockey, utvisning, icing, och bara, prank, jag bara skojar. Kör! Vi linjedomare som gör Rasmus är kan ju inte göra det på samma sätt som huvuddomarna kan göra. De kan ju gå ut och ta en kopp kaffe och titta på video när det är större beslut. Är du huvuddomare? Du utstrålar VD, ekonomisk trygghet. Han är till och med såhär passerkort. Det är han som öppnar dörrarna, ja, och så går alla andra efter. Berus här, han är från Ekerö, där de har råd med skridskor och sånt. Och han har spelat hockey i livet. Jag fick inte spela hockey när jag var lite, för det var för dyrt. Så jag har inte lärt mig alla regler och sånt. Vad skiljer linjedomare från huvuddomare? De gör som vi säger helt enkelt. De släpper puck, det är det de håller på med. Det låter som ett enkelt yrke. Kanske kan ansöka om allt. Men jag har en sista fråga, och det här är mycket viktigt, för jag var på NHL och då märkte jag att vid ett tillfälle så bytte de sport från hockey till UFC, och så fick de puckla på varandra och verkar liksom vara en del av sporten. Jag har också spelat NHL på PlayStation och då finns det ett fightingläge. Om det blir slagsmål, är det bara att ni låter dem puckla på varandra och sen skickar ni ut dem, eller hur tänker man? Normalt sett så skulle jag säga att vi, i alla fall jag, säger att de ska göra så, för då slutar de. De vill inte bråka då. Om du säger att de får bråka? Exakt, då slutar de konstigt nog. Eller linjemän går emellan, det är då de vill fortsätta, så att jag kommer fortsätta uppmana dem att fortsätta och slåss, så då slutar de. Konstigt nog. Hockeyproffsen är ett gäng 12-åringar. När någon håller i dem, då bara, det är tur att han höll i mig, alltså annars hade du... Vad skulle du vilja säga till de som kollar på det, så kanske funderar på att bli hockeydomare? Bra betalt. Vart skriver jag på någonstans? Jag är mycket intresserad. Man får äta semlor. Nu är jag såld. Jag behöver inte så bra betalt, jag är med semlor. Man kan hålla på längre, man kan hålla på tills man är 50-55. Det sämsta det är att få döma med Linus. Det är det absolut sämsta. Det är din kollega där borta. Det är min kollega då. Och vad är det som gör han så horribel? Hur mycket är han skyldig dig? Sämsta kollegan jag har. Ni kanske ska prata med varandra. Han bara, det bästa att jag dömer inte så ofta med Linus. Exakt, att inte säga det bästa. Alltså, om vi ska vara lite allvarlig, så är det ju för vad som är sporten. Är det en myt eller stämmer det att alla som blev hockeydomare ville bli spelare men det skete sig? Ja. Hur insåg man bara, men jag kan vara domare, då får jag semler och jobba runt om? Man insåg nog det när man var yngre, och man insåg att man orkar inte träna kanske hela vägen. Man fick den här korven när man dömde, som är motsvarigheten till samlare idag. Jag orkar inte lägga ner den tiden som det krävdes. Jag ville bli hockeyspelare, men jag blev hockeydomare. Jag hade kunnat antingen bli domare eller varit med Hela Sverige bakar. Ja, det är liksom hårfin gräns där. Vi verkar vara väldigt matdrivna här. Ja. Man fick den där korven och sen vart det semlor och sen så bara klättrar vi på den här stegen. Det har varit väldigt inspirerande och det känns att vi har lärt oss mycket. Tack Sverige för att ni inkluderar oss invandrare i denna fantastiska sport. Då tackar vi så mycket att vi fick komma hit. Jag hejar på er idag. Jag kommer säga domarna, domarna. Vi kommer heja på er så länge ni inte gör fel. Och det här, mina damer och herrar, det var Anis och Berus, upptäcker semlorna i domarrummet. Det har varit väldigt kul att träffas. Jag hoppas inte att folk blir allt för sura på er när ni dömer idag. Vi kommer skälla ut dem som säger domarjävel, för det får man inte göra. Och tack för att vi fick komma hit. Anis och Berus, i framtiden, över till er. Tack!
så mycket Anis från domarrummet. Nu sitter vi alltså här och det är snart dags för match och vi har bytt om. Jag hejar på Modo och bära på Örebro. På så sätt alla vinner. Ingen kan förlora. Och vi hejar också på domarna väldigt mycket. Fan, jag blev sugen på att bli domare. Och det handlar inte bara om de där jävla semlorna de hade. Matchmässigt, båda lagen ligger hack i varandra. Tight match, båda lagen behöver poängen. Jag tror att det finns en risk att det här kan bli förlängning. 3-3, blir det förlängning då? Ja. Så någon måste vinna. Någon måste vinna, det kommer vara så att om det blir förlängning får båda ett poäng. Och sen blir det först förlängning och sen eventuellt straffar. Då får någon ett extra poäng. Sen sudden death, och sen death. Så det är det som händer, vi ska äta lite och skön oxfilé nu och kolla på matchen. Jag är jävligt taggad. Heja Modo, heja Modo. Och Berra, vad har du att säga till alla Örebro-fans? Jag har Läckermärkes originaltröja på mig. Så att om ni vill någonting, ring mig på Swish. Och med det sagt, över till Anis och Berus som kollar på matchen. Ajal! Periodvila som det heter. Här nedanför så är Modos klack. Nej förlåt, Örebros klack. Det vill säga att de bara älskar mest av alla lag i hela världen. Bara han har mitt en grit just nu. Ja, jag vågar inte visa mig för de skriker på mig i barnen. Du har fel tröja på dig. Och jag bara, alla är välkomna här. Det är väldigt hetsig stämning men det är kul. Folk är ändå snälla. Det var några farbröder jag behövde skälla ut här nedanför bara. De var lite otrevliga, så tyst på dig. Skärpning. Bara, hur känns det för dig? Jo men det känns bra, det känns som att det är en period. Du har ingen skam i kroppen. Du är redo att gå i döden för det här. Och jag gillar ditt supporterskap och jag stödjer det. Jag tycker alla får heja på vilket lag de vill. Det hela SHL, att för rätt pris jag kan ta på mig er tröja också. Det är öppet mål. Alla är välkomna. Jag tycker alla lag är exakt lika mycket värda. Heja på alla samtidigt. Och domaren också. Framförallt domarna. Kan jag få domarkläder jag ska ha på mig då? Berra, dina bröder pratar med dig. Berra, han pratar med sin fanbase. De säger, Berra, var du sen idag eller? Jag vill också ge tack till Mauri som exposade Berras sena ankomster för hela svenska folket. Du försöker kasta mig under bussen. För fulla muggar. När vi skulle välja vem som skulle heja på vilket lag. Alice, ta emot och det är bra. Yes. Och nu jag fattar varför. Man skickar mig in här i Lejonets näste. Det finns andra lag också och kärlek och respekt till er. Om du vill ha våra fakturuppgifter, vi kan prata. Ja, nu vi har integrationsministern här också. Det går riktigt gott att det finns två män från Mellanöstern här i arenan. Men ja, vi behöver kvotera in så att alla känner sig välkomna. Här har vi också vår C-kamera med oss. För den som... Det är väldigt trevligt här. Alltså, hade jag inte haft motståndarnas kläder på mig, då hade jag inte känt mig lika hotad. Modo! Modo, Modo, Modo! Tack så mycket för engagemang. Sätt dig ner, jag ber dig. Det räcker. Mahalo! Modo! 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 Örebro har alltså powerplay, vilket betyder att Modo har boxplay. Och det betyder att Örebro har en gubbe mer på isen. När det någon gång Örebro kommer att sätta en kasse, så är det nu. Men det är sagt, Modo! Modo, Modo, Modo! Och Modo, pa Modo, pa Modo! Heja, heja! Ja, det är nästan mål, men nära skjuter ingen Berus, som ingen har sagt någonsin. Örebro, nej, Modo! Han finner höger, han finner vänster. Han tar köksvägen! I hockey, allt kan hända och allt kan vända. Läckermäki, han har gjort några riktigt sköna dragningar. Man ser att han har mjuka, fina buggar. Oj, friläge Modo! Modo, Modo! 2-0, bror. De här nere som skrek på mig, nu de är väldigt tysta här borta. Jag vet inte varför. Kanske därför att Modo leder med 2-0. De sjöng Anis visa och sånt. Men nu sitter de tysta som musar. De är mycket arga de här pojkarna. Ska nej, där klipper vi bort. Domarna, om ni kollar på skärmen, de ringer. De ska kolla. Kolla om det kanske var mål för Örebro. Och det verkar så att det kanske är inne. Nej, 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 nej. Den går i stolpen, den går i stolpen. Grabbarna, de har käkat sin kvarg, alltså man ser det på dem. De är taggade. Äta semlor hela natten lång. Det är fettisdagen idag. Jiha! Kolla, nu kommer de. Nu kommer. Det här är mål, det här är mål. Kom ihåg att jag sagt det. Åh, mål vad nära det var med den cykeln. Den matchen är slut, jag kommer ta av de här grejerna. Och återgå till civil, jag hejar på alla. Som det sagt, tack för mig. Alltså vi har ju upplevt lagen. Ach,
Vi har liksom upplevt egentligen alla aspekter utav ishockey i den här videon, förutom fansen. Vad är egentligen känslan när man hejar på sitt lag? Modo Hockey, de är de bästa! Heja, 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 Modo! Modo Hockey är de bästa! Heja, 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 Modo! Modo Hockey är de bästa! Heja, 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 Modo! Jag sa Modo Hockey är de bästa! Heja, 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 Modo! Annars då, bilen går bra eller? Bilen går bra, jag åkte med en kompis. Vem fan är som dig bro? Riktig legend. Heja, heja, heja Modo. Heja, heja, heja Modo. Går den bara på repeat så? Här är ingen som hatar mig, där borta hatar de mig. Hey, ja, lyssna, jag är klackledare. Alla jobbar för mig. Heja, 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 heja. Får jag bara? Han hejar på dig bro. Sprid ordet. Vi älskar Modo. Vi älskar Modo. Bach, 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 bach. Det som är lite läskigt här, det här är ju Modo-fansen, men det är omringat av örebroare. Jag får mycket arga blickar. Jag tänkte jag ska göra en Homer Simpson in i busken sen. Jaha, annars då själv. Kom igen Modo! Jag kan beatboxa till det. Vem fan är Lassi? Vem är Lassi? Målisen. Ja, han är matchens lirare, han är helt otrolig. Ja, känns det bra? Nej, inte bra. Vi håller nollan nu 4 minuter till, det är vi nöjd. Är det bra själv? Själv? La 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 la. Jag vet inte ramsan men jag sjunger med ändå. Modo är här och de är så bra. Leder med 2-0. Shalalalala. La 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 la. La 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 la. Det är rockstjärna från bandet Hammerfall här. Varmt välkommen. Jag vet inte vad de sjunger. Alla jag bara gissar. Shalala. Hej! Shalalala. Hej! Hej! Tillbaka igen! Ja, vi är tillbaka igen! Det blev lite väl närgånget kanske. Men då tackar vi Modo-klacken! God jul! Tack för oss! Nu står vi här, matchen är över och det vart 2-1 till Modo. Vi är åter med vår danske broder Agor, hur känns det? Ja, fantastiskt kul. Enormt viktiga 3 poäng ikväll. Det var skön känsla. Känner du bara att det var som att vi tittade på en sån här sportintervju precis? Du är riktigt mediatränad, det är helt sjukt. Det är som att du vet vad vi ska säga och du säger det med sån pondus, det är helt otroligt. Kände ni i laget, hade ni pratat ihop er innan efter den här straffen jag gjorde? Hade ni snackat ihop er hur ni skulle göra när ni kom in the hot zone som det heter? Kolla mycket på hur ni gjorde när ni var uppe så men, tränaren tyckte det så bra ut så du bara köra på. Yes. Han är bäst. Även fast han ljuger, jag tror på honom. Det var jättekul att få hänga med. Bra jävla jobbat, grattis till 3 poäng. Bra kämpat och vi ses på nästa match. För då kommer vi också vara där. Ingen vet vilken match det är. Men... Läcket har torkat på våra kontrakt och då kommer vi. Tusen tack för allt, kul att träffas. Här har vi också chefen, välkommen. Vilken match ni gör? Ja, men tack för det. Hur kändes det? Ja, men det kändes jättebra. Det var lugnt och tryggt. Du är också mediatränad, hör jag, som din kollega. Och om det är så att du behöver en målare som täcker 100% av målet, då kan du prata med mig. Jag är tillgänglig till mycket förmånligt pris, en bra tariff. Ja. Har vi ju sett din förmåga att slå straffar också. Så. Ja, sprid ordet till alla du träffar. Bra jobbat idag. Tack så mycket. Vi är väl där, ja. Berus Badre. Ja. Våra hockeykarriär tar slut. Vi är så nära men så långt bort ändå. Ja, vi kom, vi såg och vi åkte hem. Man ska summera. Modo, Örnsköldsvik. Det är ett ställe jag nog aldrig hade åkt till annars. Nej. Om det inte hade varit för att vi skulle göra den grejen. Fantastiskt lag, fantastisk stad. Väldigt varma killar. Otrolig upplevelse att få träna med dem. Sen kommer vi till Örebro, samma här. Fantastisk stad, sköna grabbar. Hänger med Läckemäcke. Alltså, det känns ändå som att alla de här människorna hade typ gillat att umgås med varandra. Så det gör ont att någon måste förlora på något sätt. Jag tänker mig så här, alla som vi träffat har varit så jävla snälla och sköna. Att jag blir så här, jag vill säga att jag hejar den de hejar på. Jag vill göra folk till lags, för att jag hejar på ingen. Så det blir så här, när jag träffar Läckemäcke, jag bara, det är bror. Sen när jag träffar våran danske broder, jag bara, Modo, Modo. Jag blir så, jag vill bara att alla ska vara glada. Vi vill också säga tack till SHL, både Modo och Örebro, men också SHL som organisation. De har tagit väl hand om oss och vi har fått uppleva någonting som vi aldrig förmodligen hade fått uppleva annars. Det var en sekvens, det var Modo-spelare som fick pucka ansiktet. Ja. Och när han ställer sig upp, då ställer sig alla i publiken och applåderar i Örebro. Jag älskar ju supporterkultur. Jag tycker att man fick se det från den bästa sidan, från båda sidorna här. Jag blev mest präglad av, det var att när vi träffade domarna idag. Ja. De är sköna som fan. Alltså efter vi hade intervjuat domarna, de bara, grabbar, har ni tid? Vill ni sitta där och hänga lite? Älskade dem. Plus jag blev så här, fuck. Jag har ändå varit en av dem som har skrikit på domarna. För det första, alla domare, jag vill be om ursäkt. Och jag tar också avstånd från allt Berra har gjort tidigare. Men också så här, skicka med en grej till alla att vara domare är faktiskt inte så jävla lätt. Och om man sitter hemma och gnäller, ja, men gör det
bättre själv då? Eller var tyst? Bara, och sa ju också Erik, du bara, jag har varit oskäm och domare. Men efter jag fick bara prata lite med dem så skämdes du lite och bara, jag skämde ut mig. Du inser väl lite att de är människor också? Ja, och jag inser att från och med nu kommer jag, alltså jag kommer tänka så här, nej, alltså domarna är så gott de kan. Och det är som det, för utan dem blir det inga matcher. Med det sagt så hejar jag på alla lag i hela SHL och jag önskar alla lycka till och jag hoppas alla domare, alla materialer, vi är här på allt. Och jag hoppas att alla får exakt lika många mål, exakt lika många poäng. Shout out till Kevin och Shaus som har varit med oss på det här äventyret och planerat, klippt och klistrat, fixat och donat. Tack för det Berus och dina revben. Bära skulle få kontrakt, men sen hans menisk gick av och hans revben la av, plus han vill inte fucka frillan. Så han bara, nej det är lugnt, jag gör reaktionsvideo som alldeles istället. Tack för den kärlek. Tack för all support. Och vi ses. När vi ses. Mother Baba, hej hej hej. Hej då. Tack för mig. Sorry.